I den här uppgiften så har vi funktionen f av x är lika med 6x minus x i kvadrat. Jag ska bestämma funktionens nollställen. Så då kan vi vara här i vanligt grafläge och så matar jag bara in funktionen i inmatningsfältet. Jag skriver då 6x subtraherat med x i kvadrat sådär. Och så sen brukar jag trycka Enter där för att den ska gå ner till nästa rad här och då ser jag den här funktionen. Man kan ta och flytta runt här om man vill och förstora och förminska så att man får med funktionens nollställen sådär. Och sen då så vill jag veta x-värdet för den punkten och för den punkten. Och i GeoGebra så kan man trycka så här till exempel. Man kan markera här så att man får den här snögubben. Och så sen så trycker jag på snögubben och väljer specifika, speciella punkter Och då kommer jag att få rötterna Det är punkten A där och B Den här punkten A den sammanfaller också med punkten D Som är skärningen med Y-axeln Och då kan jag gå in och titta på X-värdet här som är 0 och som är 6 och på så sätt då C X-värdena där och där. Och det tycker jag är enklast för då får jag också fram det största värdet som den här funktionen kan ha här, alltså maximipunkten. Den har koordinaterna 9 och det största värdet är 9 och symmetrilinjen ligger då vid 3. Så man får väldigt mycket information genom att trycka på snögubben här och välja speciella punkter. Då. Så vi ska ta och skriva svaret på den här. Svar X1 är lika med 0 och den andra skärningspunkten det var ju då 6. Ett annat sätt att göra det här. Nu ska jag ta bort de här. Så när man har skrivit den där. Det är att man trycker på knappen här där det står A. Och så sen så tittar man här. Och så väljer man nollställen för nollställen Det är de platser där funktionens värde är noll Alltså där den skär x-axeln och det är ju de som vi är ute efter Så kan jag trycka på den också Nu ska vi se Välj en funktion Sådär, nu har vi valt den. Så, då dyker rötten upp Nu dök de upp två gånger Jag ska ta och visa igen Jag väljer den Trycker på 0-ställen, väljer funktionen och då dyker roten upp här 0 och 6. Så det går att göra på det sättet också.